or her, or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Nej, jag kunde bjuda in. Det var inget. Vänta, skicka in igen. För fan, men alltså, jag har inte tid med bacon. Aj, jävlar, det kom en pyro här. Nej, nej, nej. Jag har ju buggat den där. Nu står Bad Boy och käkar banan också. Nej, jag stod inte och käkade någon banan. Jag stod och käkade sandwich. Vad fan, är du boxare? Ja, jag är boxare, okej. Okay? Acceptera det. Det känns lite opraktiskt faktiskt. Oh, god damn. Overtime. Jajamän, hur visste jag det? Jo, för jag har spelat det två så pass länge. Yes. Varför kan inte det? För att det är full. Du får stå spamklickad. Det stod till henne. Alltså det är en massa dåligt. Men Säl är i alla fall med. Jag vill inte vara blå. Ja, men vi byter ju team. Aha. Gör vi. Jag vill köra om traktorn här. Jag tror jag ska byta över till scouten, tror jag. Nej, det ska absolut inte. Jag ska byta över till dig. Så, kör vi vanlig rocket launcher. Jag säger till så fort det är någon som har lämnat. Vi har tre pyros här. Benji. Bacon, sätt dig på så att du väntar. Jag gör det. Det är någon jävla snubbe med tomteluva här utanför. Ja, scout. Dö. Benji. Ja. Jag kan säga så att min dator var bättre efter om instruktionen. Mycket skit på datorn. Ja, men det var liksom ett halvt år ska man... Ja. Men jag lovar det, Säl, han sitter här ute och väntar med sniper eller någonting. Nej, jag ska slå ihjäl den där stora jäveln med spada alltså. Nej, han sprang. Nej, du kan inte göra någonting mot honom. Skriva. Wait, what? Kan han gå in där? Okej, okay, det visste inte jag. Almost dog. Jag har fortfarande dödat någon. Jag har dödat några i alla fall. Woho, jag fick en ny prenumerant. Jag vill också ha nya prenumeranter. Kan någon vara snäll och prenumerera på mig också? Oss. Ja, oss då. Jag ska vara så noggrant. Men har ni ett Instagram-konto? Nej, vad gör jag, Säl? Skit i det. Har ni ett Instagram-konto eller inte? Nej. För inte. Nej, vi har inte ett Instagram-konto som heter Dolby Gaming. Men det ska vi inte ha heller. Varför inte? För att vi ska byta namn fortfarande. Då kan vi byta namn på Instagram också. Ja, det kan vi! Jävla pyro! Varför ska ni byta namn? För att Dual B Gaming är så snarlikt Dual D Gaming. Det är visst något jävla gnälleri om det. Ja, det kommer det bli också ifall vi kommer upp så pass långt. Mm. Vi är så känsliga. Folk är känsliga idag. Enklare än så är det inte. Ja. Verkligen. Sådär, nu ska vi fixa killset. Ja, men vad fan, så åker centrum ner. Jag kan säga att om jag hade min... Innan jag installerade datorn... Ja. Så kunde jag... Ja, men vad mysig du är! Det var fan bara vidrigt, Michael. Det där kom bara när jag pratade. Men snälla! Herregud, vad gör du, människa? Förlåt mig att titta också sen. Ni får jättegärna prenumerera på våran kanal, lämna en tumme upp om ni inte redan har gjort det. Så... Alltså jag har fortfarande... Åh, jag dödade 3 stycken, gjorde jag det? Ja, det gjorde du. Oh, ska vi säga, jag har inte dödat någon hittills, så jag 3 på en gång. Jag är pro. Jo, jag...
Innan jag kunde, eller innan jag omstallerade datorn, så kunde jag inte starta igång ett spel direkt efter att jag startade om datorn. Ja, Bacons dator var hemsk. Det var katastrof. Alltså. Nej, säger du det? Can someone push the fucking cart? Kan man prata i det här spelet med de andra? Ja, vi så pratar man. Push the fucking cart! Ja! Det skulle inte ha sagt. Det är, don't say anything, okej? Okay? Sorry, Bacon. Sorry, Bacon. Jag slog en spy här. Sorry, Bacon. Så där ja, nu börjar hända saker. Nu börjar jag komma tillbaka i spelet. Är det alla mot alla eller? Ja, nej, det är röd mot blå. Det är gamla vanliga classic. Ja. Vi måste pusha karten, förstår ni inte det? Jag har inte vet det. Can someone push the cart, please? Now. Oh fuck's sake. Jag pushar ju. Varför, vad gör jag för något? Ja, så där ska se. Ah, det är en heavy guy. Push, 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 push. Det är telefonen som ringer. Det är inte min. Inte min heller, tror jag. Nej, för att jag har den. Neat. Jag måste ha mer liv. Dö bara, aj. Då får du fullt liv. Nej men, oh yeah. Oh. Push, push. Jävlar. Bacon, det var mysigt, skriver Gaming Pro. Det kanske är lite väl sent att säga nu, men ja. Jag vet inte när det där skrevs, därför jag är så inne i gamet just nu. Säl, vart är du någonstans? Vilket lag? Jag är röd. Okej, men då fick du som du ville, mot varandra. Den där var äcklig, alltså jag kan säga den var äcklig. Den var äcklig, det hörde jag bara när du öppnade käften liksom. Jag tryck på M. Här ska man inte trycka. Nej, det skulle man kanske inte. Hopp, push, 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 push. Jävlar, saples. Du tänkte säga någonting helt annat där, då? Vadå? Vad började jag på? N-ordet. Nähä du, saples. Jo, du. Nej, du skulle säga någonting helt annat. Du är körd, Heavy. Åh, jag vill inte ha någon sån där jäkel på. Nej, men det är två fuck... Det är två pyros mot mig! Det här är inte okej. Ah! Kan någon hjälpa mig? I need backup! Nej, det där gick inte så bra. Jag tror vi fortsätter. Ja, typ. Jag tror vi byter eller rocket launcher här, vet du. Hey Junior. Är du sällskapssjuk eller vill du bara gå ut? Nej, du är sällskapssjuk. Det märker jag eftersom att du lägger huvudet på mitt ben. Jag kan klia med armbågen lite grann. Kan jag. Ja, det kan jag. Jag vet att du är sällskapssjuk, lilla gubben. Pratar du med Bacon? Nej, jag pratar med min hund. Jävlar. Aj, aj, push the car. Och det där gick i alla fall. Var fram och tillbaka? Vadå för då? Fan, vilket håll ska han gå? Ja, men den går åt det håller den ska. Går den tillbaka, då har vi inte varit på karten på jättelänge. DJ faktiskt med oss och spelar Bacon, fast han är med oss. Ja. Så det är positivt. Kom igen, kom igen. Vi är väldigt nära. Vi kommer vinna, vi kommer vinna. Ah! Nu kommer Pyro där! Eller DJ! Nej, där dog jag. De är på som bara den nu. Jag skrev typ efter hand okej. Okay. Alltså, vi är inte så sociala i chatten just nu när vi är inne i gamet. Jag ska fan köpa efter en... Bacon. Fast i och för sig, Junior, du behöver inte... Det är jävligt gott att sitta och vapa ibland.
Ja, men jag tycker att vapen är god på det sättet att man har så goda smaker. Jag har vapat plus att jag kan sluta röka på det sättet. Åh, oh, shit. Så när jag köper vape, då ska jag skaffa en riktig vape och ingen skit som jag gjorde sist. Jag ska också skaffa en riktig vape. Ja, demo, DJ. Ja, ah, sorry då. Gick hunden i alla fall. Ja, skitsamma. Han var inte så sällskapssjuk längre när man inte ville klia på honom. Oh, vad är det för jävla spel? TF2, Team Fortress 2. Du vet vad det är, du har spelat det förr. Nej. Hallå, han har spelat Team Fortress Classics. Ja, ja, men det är typ samma sak förutom det att det här är tvåan. Och är mer CS-likt. Så det här är lite mer CSGO. For fuck's sake! Jävla... Overtime. Eller CSGO. Jävla bananplockare. Vem då? Du eller? Vänta nu. Röd. Vänta, Benji, vad är... Du är blå. Mest kills. Se, vart har vi Säl då? Han ligger fortfarande med oss. Bacon är också där. Det är ju också. Mr. Avundsjuk har vi här. Här kommer Mr. Avundsjuk. Nej, men snus kanske på det här då. Ja, jag är jävla antagen. Jag snusar mitt godsnus här nu under helgen. Jakob från Cola. Det smakar faktiskt riktigt gott, gör det. Vi har lite bakgrundsmusik, men jag tror spelet överröstar, helt ärligt. Jag har nästan låt. Alltså, det är nice. Men då kanske jag ska sänka lite till då. Alltså, jag har nog typ en... 2-3 millimeter. Bobben är fortfarande med i streamen. Han tyckte om att vara med i streamen, tror jag. Skönt. Välkommen och glad Halloween. Va? Välkommen och glad Halloween. Är det Halloween nu? Alltså alla gubbar suger. Det står ju där. När de kommer in i spelet. Oh. Banana baby. Oh. 3, 2, 1, go! Vi får se hur bra det här funkar. Jag tror inte ens jag applåjade. Så, nu har vi applåjat. Så ni hör inte spelet så mycket. Men ni hör oss med. Nej, fy fan, Säl. Du tog mig direkt. Alltså, nej, Säl. Fy. Nej, vi ser jag svart den här. Eller fäst den, Säl. Hej, hej. Jag går emot det bara. Tack. Vart säger jag sen? Bara hejsan, smack! Ja, typ. Men jag lät faktiskt Selki döda mig. Var fan ser jag sikta någonstans? Ja, ta reda på det. Fan! Men Säl, ditt lilla spån! Nej, gödsel heter det faktiskt. Gödsel, dräng och godnatt. Här går med stövle på. Och sen kan jag inte springa. Det är någon jävel som jagar med spade. Det är någon jävel som jagar med spade. Lät helt förstörd. Ja, eftersom han dödade mig så. Det var jag. Ja. Nej, fy fan. Ja, men sälj ditt lilla! Hur går det, grabbar? Det går ju bra här, känns det så. Ja, fan, då vart jag på och kör åt hår. Jag kan komma med delad åsikt om det. Jag tyckte bara att det var bra att Säl dog. Ja, men DJ, han kan ju i alla fall det här spelet, till skillnad mot mig, som inte har spelat här på typ 100 år. Ah.
Jag fattar inte varför skoten ska vara så snabbt till skillnad mot andra karaktärer. Oh yeah, det händer. Aj jäklar, där kom en pyro i ryggen på mig och dödade mig. Så, nu har inte pyron övertagit på oss. Men du är sällskapssjuk idag, gubben. Alla förutom jag är pyros. Vänta, så vi ska pusha... Aha, nu är det push to cart uppe två. Ska ta i ryggen så. Tycker du? Jag tar dem bakifrån, vet du. Aj, jag har varit skjuten utav en pyro här. Ja, han är precis innanför dörren. Åh, det luktar bacon. Ja, men, alltså, Cell var ju pro på det här till skillnad mot mig i alla fall. Jag tror hunden vill gå ut. Ja, vart fan är vagnen? Här är den ju. Det är skönt när man träffar med en där yxan. Alltså jag vet ju inte ens vad jag har till mina karaktärer längre. Jag måste ju ta den där ska vi ha. Jag ska ha. Vem får vi upp den i jävla då? Vilken då? Yxan i jävla, eller kör den här rullande grejen. M. Nej, alltså hur jag får upp våran vagn. Du går med den. Du går bara med den. Jag tror inte jag försöker. Du är för svag. Jävla tåg. Alltså ju fler vi är på vagnen, ju fler eller ju fortare går den. Det går en jävligt långsamt pressen när jag tuggar pressen. Nej, vatten hjälper inte för att överleva. Fan också. Benny, kan du komma och hjälpa mig ifall det funkar? Ja, men jag är död! Döda myxan. Är det Cell? Nej, det var inte Cell. Fan så. Det var omöjligt att bränna dem i vattnet, eller? Kan jag inte tänka mig. Ja men jävlar. Vi kommer ju vinna. Det tror jag inte. Eller vänta, det här är ju för fan blås. Men! Åh, du är ju spån på riktigt idag. Han har stått där och tryckt på den där bakom. Ja, han har stått och tryckt på den blåa. Jajamän! Så där ser det ut. Men då ska jag gå på toa lite snabbt och sen ska jag släppa ut hunden och säga alldeles strax tillbaka. Och så här sitter jag nästa år. Jag ska visst inte att du säger så som jag säger. I helvete, vattnet kyllde ju inte ner mig, jag vet inte vad det är. Oh my god. Som alltså verkligen såhär oinbjuden på barbecue kändes det där som. Vad hejsan. Ja, typ tre stycken kommer att jaga den när den är en eldkastare liksom. Geronimo. Jag dödade faktiskt någon. Men grattis! Det är inte riktigt att göra. Jag dödade en till. Nej, det gjorde jag.
Dö hela jäkla. Där fick man inte gå. Jag tror att Almost har hittat din karaktär, eller? Ja. Så, nu är jag uppfädd för Arvin. Ja, gött. Arvin, vi är röda igen. Ja, just det, det är vågor skjuter mot. Aj, aj. Du blir som någon dålig koll idag. Det är just en hetta. Vad är det för? Förbannade. Förbannat! Hoppa i luftfisken och vatten med sig brinner. Okej. Okay. Fyra. Hur länge sedan den kommer ta, ja? Ja, det är länge sedan den kommer till era frit. Nu får ni ta med fan ta och kommentera lite. Looking on this channel, I think you need to write something in the chat. In Swedish, please. Yeah. Because this is a Swedish channel, and I'm fucking English. That makes no sense. Jag är dock säga, men man sitter från mig. Jävlar, jag skrev. Jag tyckte att det var skönt att jag dödade säl. Fejka min död. Jag lovar. Ja, du har så här snabb knapp som man dör utav. Nej, jag dog. Nej, jag är samma ju. Och så sen slutar springa upp där som en jäkla. Men det är bara 4 timmar, eller 20 timmar kvar. Det är bara 3 timmar, nej. Alltså jag har blivit the toastmaster. Vänta, vänta, där är de här. Nej, vi är väl samma lag, så det är lite jobbigt. Ja, vi är samma lag. Jaha. Pugo! Vendi, var långt ifrån micken du? Nej, jag är jättenära. Nej, du låter jättelångt ifrån. Ja, då får jag göra det. Fast du låter fett illa. Du har fått micken på dina lurar. Ja, jag ska kolla. Han har blivit över till hörlurarna. Det där var hörlurarna. Jag fixar. Hallå? Hallå! Välkommen tillbaka. Ja, tack. Någonting hände med streamen nu. What the fuck? Nu händer jättemycket saker som inte har hänt tidigare. Shit vad de kom många där. Jag förstår jag offline på streamen för nu blir jag faktiskt ledsen här. Nej, för mig är den live. Ja, det är bra. Ja, men det får du lite efter. Alltså, inte illa menat, du är lite efter. Men säl ditt lilla spån. Tråkigt nog så är det så det vet jag fan. Jag spanar om 3 minuter här. Nu blir hellre, ja. Nu hoppar jag igång. Nu hoppar jag igång, ja. Vad fan är våran kart? Den ser du genom allting. Men jag såg den. Nu är de för många här. Ja, men remsa då. Ja, jag gjorde ju det. Har du någon strid då? Brända allihopa. Jajamän. Det låter bättre nu, va? Ja. Ja, det låter härligt att höra. Nej. Men, gud vad dåligt.
Burns. A ring of fire. And it burns. The ring of fire. A tick. I threw him a burning ring of fire. Och went down. Förbannade jävla spaj. Hoppas du dör, Bacon. Det är inte jag. Jag sitter och kollar på dig nu. Du var så fällad. Det här är bra grejer. Det här är riktigt bra grejer. Vad fan är det för vapen? Vadå för vapen? Jag har ett golden weapon. Yes! Kill the blue team. Where is the blue team? I don't see. Oh shit, nu startar jag 3 inspelningar.